Sen har vi Double Bond Pharmaceutical. Här kommer det delårssiffran 7/5, sista dag med handel med den här BTA som jag har betalat tecknade aktier. Det är på onsdag den 2/5. Jag ser ännu inga tecken på att köparna är på väg tillbaks in i aktien, så vi får vänta till efter det så får vi se om det händer någonting. Det är i alla fall ett spännande läge om det nu är så att vi ser att det bryter upp här och vi får nya högre lågpunkter och 20 dagars glidande medelvärde håller, så kan det absolut vara så att det här är på väg att bli någonting positivt. Men för tillfället så är jag neutral till den här aktien. Neutral är jag. Det som skulle göra att jag var svagt negativt är att primärtrenden lutar neråt och vi har lägre och lägre signifikanta pivottoppar, men som sagt, vi får se efter onsdag vad som händer då.